dagen på min bloggvecka. Idag är det den 17 juni och även 17. Alltså, jag säger så där flera gånger. I en annan vlogg så sa jag 26. Och det är så här, är det 26 eller 27? Jag blandar ihop. Det är i alla fall den 6 juni och det är Sveriges nationaldag. Jag sitter här och dricker kaffe och äter Nutella smörgåsar. Och jag ska ta och fixa mig lite. Jag ska faktiskt iväg och göra mina naglar snart. Så jag är super duper taggad. Vad jag ska göra med naglarna, det kommer ni få se sen. Men det blir lite så här naturligt-aktigt. Det är oftast det jag är mest bekväm med. Så jag ska fortsätta här. Jag ska packa idag. Inför Stockholm bland annat. Och jag ska fixa naglarna och jag ska färga mina ögonbryn. Jag ska göra lite olika saker. Ska duscha. Ni förstår grejen, det är en del att göra. Ni ser, jag har flottigt hår. Men jag ska fixa mig här och sen så klockan 11 så har jag tid och gör naglarna. Nu är klockan 8:45. Eller min hy, hoppas det blir bättre om ni ser. Ser ni, jag tycker att den är lite bättre. Men jag sminkade klart mig och jag körde natural. Jag har tagit lite highlighter här och där. Gillar när det är lite så här shiny. En helt vanlig dag. Och då stickat ut den fram. Alltså mitt hår är så flottigt nu. Men jag ska duscha ikväll så att jag sätter bara upp det. Så, nu ska jag dricka upp mitt kaffe och sen ska jag gå. Det här blir dagens outfit, tröja ifrån Gina Tricot. Jag har klippt den själv, egentligen är den så här lång, men jag älskar den här färgen. Sen har jag ett par leggings ifrån Big Buck som har såna här stripes. Älskar dem. Nu så ska jag ta bort lite disk och grejer här. Alltså det blir alltid kaos när jag håller på att fixa mig. Och sen så ska jag dra. Så, det här blir outfiten. Jag ska ta och håra av mina ben bara. För att de här byxorna är lite håriga. Ja, sen är jag redo. Och så här ser mina naglar ut nu. Ni ser, väldigt korta, väldigt inte fina. Ska ni få se sen. Jag tog även de här gröna byxorna för att matcha denna tröjan. Så det var ganska matchy matchy. Jag tänkte att jag ska gå till Irina, hon som gör mina naglar då. Det tar typ en timme och det är nästan så här typ 4-5 kilometer. Men jag känner att jag vill ta en promenad och om jag tar bussen kommer jag ändå vara där för tidigt. Jag vill bara se, katterna har mat. Jag tog deras låda. Ja, vi går. Och så blir det att lyssna på försvinnandet i Dannebacken av en mörk historia. Hej då, katt. Så, nu är jag på gång. Jag köpte en liten blomma till Irina. Som jag ska ge till henne som en liten sommarpresent. Och alltså det är typ 8 grader ute. Det är jättekallt. Men jag har bra med kläder. Och jag stressar så mycket. Alltså, mitt liv är stress. Men ja, jag ska skynda mig nu. Så ses vi när jag är där. Jag tappade bort mig där ett tag. Jag har lite stress som vanligt. Jag brukar aldrig gå till Irina. Jag brukar alltid ta bussen ifrån stan. Men nu så vill jag gå. Och det tar längre tid än vad man tror. Alltså typ mer än en timme. Men jag har hittat en cykelväg här nu. Jag hoppas den leder hem till henne. Hon ska lycka till. Och alltså även fast jag bor i Borlänge. Jag kan inte Borlänge överhuvudtaget. Jag är helt värdelös på Borlänge. Ja, okej. Nu är jag mitt i något bostadsområde. Alltså, jag får panik.
nu hittar jag. Jag känner igen mig. Hej! Hallå hos Irina. Och jag håller på och väljer ut. Jag ska snagla. Det är svårt. Oh. Så här ser det ut just nu. Sådär, nu är vi klara och jag är på väg hem och naglarna har varit så fina. Se, så fina. Älskar. Nu ska jag skynda mig hem. Nu är klockan 4 och jag har kommit hem. Så här ser naglarna ut. Så himla fina. Älskar dem. Alltså det blev en typ så ljusrosa färg med glitter. Jag sitter här nu och äter pesto pasta som vanligt. Oj, oj, oj. Fina grejer. Och ska titta lite på YouTube och ta det lugnt. Sen måste jag ta tag i mitt liv. Jag måste hinna duscha idag. Jag måste hinna neutralisera mitt hår. Jag måste... Ja, jag ska göra massa grejer. Så att jag ska äta nu och sen så ses vi lite senare. Nu är klockan 4:30. Och jag tog bort sminket för att jag kände mig så ofräsch i sminket. Jag tänkte ta och packa. Jag tänkte packa till Stockholm för jag tänker, jag gör det idag. Det är lika skönt. Det är lika bra att ha gjort. Jag har min packlista här. Så jag ska beta av allt vad vi ska ha med oss. Oj, oj, oj. En sak som jag alltid brukar göra innan jag börjar packa är att kolla vädret. Vad blir det för väder? För att, nu kan jag inte veta så långt fram, men jag kan i alla fall veta en del. Så här ser vädret ut. Alltså det ser ut som att det är ändå väldigt varmt, men sen lite regn och så. Vi får ta med lite blandade kläder, tänker jag. Jag tänker mig att vi börjar i packlistan är mjukiskläder. Och jag tar med mig bara så här sköna, långa ärmar, skön tröja. Alltså jag testade sist jag packade att packa och rulla, men jag tyckte inte det var så bra. Så jag kommer inte att rulla den här gången. Jättegullig t-shirt som jag brukar ha och chilla i. En liten mops. Så bara en vanlig bas tröja, en grön. Sen ett par mjukisar. Till i alla fall med mig ett par shorts. De här är jättesöndriga och så, men de är så sköna. Jag lämnar med mjukiskläder just nu för att jag vet inte hur mycket plats jag kommer ha. Så jag tänker gå in på lite mer classy kläder. Alltså kläder jag kommer ha ute. Och bland annat på Amnes student. Jag tar med mig, jag älskar de här linnena från H&M. Och den här är ju fin att bara ha till en kjol. Den är fin att ha till ett par byxor. Ja men till vad som helst. Så jag kommer ta med mig det här i vitt. Det är från H&M om jag inte sa det. Sen har jag det här precis likadant i från H&M som är grönt. Alltså, de tar så lite plats. Sen ska jag ha med mina cykelbyxor ifrån Gina Tricot. Sen tar jag med mig en lång kjol som är kort på ena sidan och lång på andra sidan. Från Bigbock. För den här tänker jag, den kan jag ha på Amnes student om jag inte vet vad jag ska ha. Och jag kan ha den här till vardags. Alltså när som helst egentligen. Nu ska vi se, vad ska vi mer ha med oss? Gud, jag ser något i kameran. Ja, det var den här. Nu kan vi börja checka av. Vi ska se. Cykelbyxor. Okej, det var typ det. Så, kläder. Det var det vi kunde checka av. Nu är det bara lite kvar. Jag har även det här linnet i svart. Precis ett sånt ifrån H&M. Alltså väldigt liknande, fast det är från Primark. Jag tänker att jag tar med mig en sån här vanlig basic t-shirt ifrån Lagerna 57. Jag tänker att den här kan jag sova i, men jag kan också ha den till mina cykelbyxor, mina gråa cykelbyxor och som magväska. Det är något jag brukar tänka på när jag packar. Plagg som man kan använda flera gånger till olika saker. Till exempel den här, jag kan sova i den och ha den och chilla i den samtidigt som jag kan ha den när jag går ut. Jag är så lost, jag hatar att packa.
Jag hittade den här lilla gamla godingen. Det är ju verkligen inte en Hilda-klänning som ni ser. Men den är lite cute. Så här ser den ut i ryggen. Den är väldigt djup i ryggen. Just det, det hade jag ju. Ja, den är lite annorlunda för att vara jag. Den var ju jättefin. Tycker du? Den borde du verkligen. Tycker du verkligen det? Ja. Vi får se. Så här ser den här kjolen ut som jag pratade om. Jag skulle nog inte matcha in med den här, för det blir lite för, vad heter det? Vad ska man säga? Kroppsnära. Då skulle jag nog hellre ha något som är lite, antingen typ så t-shirt eller att den, det ska vara någonting som är lite slappt. För att klä ner det lite. Men den här är ju också ett alternativ kanske. Vad tycker ni? Den här klänningen funderar jag också på. Den är ifrån Gina Tricot. Och är typ så lång. Man kan även vända den här så att, och så här ser den ut om man vänder den åt andra hållet som jag pratade om. Då går den liksom, ja ni ser. Då är urringningen här bak istället. Så. Snyggt mitt nackhår här. Men jag vet inte, den är ju fin och så men känns lite tråkigt, jag vet inte. Jag är så svettig, jag har testat så mycket kläder. Jag tänker att jag tar med mig den här gråa klänningen som jag visade alldeles nyss, långklänningen. Så jag kan ha den utifrån jag inte vet vad jag ska på mig. Men jag känner mig osäker med den faktiskt. Sen ska jag ta med mig en t-shirt. Den här är nice att ha om vi bara ska chilla på dagen någonstans. Alltså gå ut eller om jag ska vara hemma eller vad det är. Sen tar jag med mig den här långkjolen som har två slits här på båda sidorna. Den här tänker jag, om jag inte känner för att ha något annat så kan jag alltid ha den här. För den är jätteskön, den är fin. Ja, den är bara bra helt enkelt. Sen tar jag med ett par vanliga sådana här svarta byxor ifrån Lag 147. Som jag tycker om. Sen tar jag bara med mig en liten sån här topp. Sen måste jag med mig bikini och bikinitrosor. För jag och Anne ska antagligen bada när jag är där. Och alltså, det här är lite rolig fakta. Det här är faktiskt ett par kalsonger. Jag har köpt sådana här mindre kalsonger. Alltså inte boxer utan, jag vet inte vad det heter. Och han tyckte inte alls att de var sköna. Så jag bara, ja men då tar jag dem. Så jag använder Calvans kalsonger. De är oanvända men ja, det är lite kul. Rosor. Så kläder. Klänning till studenten. Kjol. Byxor, eller det blev en byxa. Linnen. Hej Sid, vill du komma ut? Okej, det var de mesta kläderna. Och som ni ser är nästan hela den här full. Så jag vet inte hur det här ska gå. Så jag ska plocka ihop massa små grejer och lägga dem i necessär. Så skyddsfaktor till ansiktet. Så skyddsfaktor till kroppen. Deodorant. Body lotion. Fullt. Necessär. Sen tar jag den och den till smink. Jag brukar alltid lägga ner snoddar och hårnålar och sånt här i en sån här liten förpackning. Och det är jättebra. Och så har jag med mig såklart ansiktsrengöringsservetter. Sen våtservetter. Alltid bra att ha. Allergitabletter och p-piller. Så har vi massa laddar och grejer. Solglasögon. Laddare till datorn. Ammetspresenter ska jag lägga ner i en påse. Ja, det får vara sådär just nu. Jag tror att jag fixar resten imorgon. Jag har förberett lite här, saker som jag ska ha med mig. Sen kommer jag lägga upp ännu mer saker här. Typ hudvård, smink, jag har massa kvar. Jag är så slut. Och trött på det här. Nu ska jag göra dipp. Gräddfil och Fresh Island. Och det här är typ universums godaste chips. Från Garant. Älskar de här. Mm.
spent 10 years, you think, with a social... And I do to, you know, I accept things I shouldn't, but it's a survival technique. Titta på det här. Ser ni mitt blåmärke här? Gud vad fräsch, så har jag en massa så här ludd. Jag tappade en Nutella burk där. Och kärvan tycker jag att det inte ser så blått ut. Visst är det blått? Det är inte blått. Det är jätteblått. Gud vad fula fötter! Klockan ungefär 9:30 och jag och Karvan ska gå och sova alldeles strax. Men jag ska upp tidigt imorgon, ringa vårdcentralen, jag ska duscha, jag ska packa det sista, jag ska fixa mig och ja, och jag ska ju såklart till Stockholm imorgon, jag och Karvan. Vi hinner med mycket imorgon så att vi måste lägga oss i tid. Men jag vill säga tusen tack för att du tittade på den här vloggen. Om du tyckte om den får du jättegärna ge den en tumme upp. Och ni som inte prenumererar på min kanal får jättegärna göra det. Ni får det jättebra så länge, så ses vi imorgon i nästa dag på vloggveckan.